Eller 94 i matte 3B, 3B svux och 1172 matte 3C. En bakteriekultur tillväxer enligt formen. Så ska vi skriva formen då. En av x 2500 adderar med 350x. Adderar med 25x. Upphöjt till 2. Där n av x är antalet bakterier x minuter efter försökets början. Hur lång tid tar det innan antalet bakterier har fördubblats? Och så blev det 2 gånger. Om x är 0, alltså från början, jag kan väl kanske berätta det. Är 0, menade jag. Är lika med. Den här är 2500, alltså det finns bara 2500 från början. Vad händer då när det dubblerar? Så kan vi väl göra det. Så 5000 är lika med 2500. Där med 350x. Där med 25x upphöjt till 2. Om vi dividerar, inte än. Om vi subtraherar båda leden med 5000. 5000 där också. Subtraherar. Och då har vi 25x. Jag byter platserna nu så att det blir lättare för min hjärna att förstå. 350x. Jag bytte bara. Minus 2500 är lika med 0. Så det blir lättare för hjärnan att uppfatta. Om vi dividerar båda led med 25 så förbereder vi att det blir x upphöjt till 2. Då kan vi använda vilken formel? Därmed 350. 350. 350 dividerar med 25. Det är 14. Så tar jag med 10. Det blir 100. Är lika med 0. Och vilken formel är då? X är lika med 100 är 25 gånger 4 eller 20 gånger 5. Det går inte. Okej, då går det inte. Då har vi negativ 14 dividerar med 2. Adderar med och subtraherar med. Vi är bara intresserade med positiv så tar jag bort negativ den här gången. Så, det är bara intresserad med det tiden. X är tiden ju. Då är det positivt vi pratar om. Så har vi 14, dividerar med 2. Upphöjt till 2, adderar med. Nej, subtraherar med. Subtraherar med. Negativ 100. Så har vi negativ 7 plus minus. Så har vi roten ur 49. 7 upphöjt till 2 är 49. Plus 100. Så roten ur av 149. 49 är 12. Cirka 12. Så negativ 7 adderar med, bara adderar med, förlåt, 12, cirka 12,2. Men minuter vi pratar om, så cirka 5 minuter. Minuter, då dubblerar det. RN-facit gav 5,2, så jag antar det är 12,2 där då. Så 5,2. Jag ska bara sudda bort den här. 5,2 minuter.